Hei, hei tid, så det atter her vi har nødvendig parti av Gjerstamal. Og vi Anja Hansen, som teker opp og redigerer, klipper og setter sammen. Og Ronny Pettersson, som teker seg av å få ljøve så godt som mulig. Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen, vi hjertelig velkommen til å hente parten av Gjerstamal. Og jeg atter det å spille på hva vi ligger hånden av Gjersta i det. Ja, som oftast har jag Gjerstamal börjar alltså att göra om sig, så det som ofta att så kommer vänner som jag känner och som pratar här som är och så börjar det att ta som om Herren, eller att börja nämna också och i Nya testamentet och det har nettopp nu. Och i hela veckan är att Ayn kom och han för att ta sig om till samverska kvinnorna. Det ständer här och Johannes 4 att Ayn och Herren fick vita fariséerna och fratt att Jesus vann flera lärsvagnar och döpte flera än Johannes. Det var det inte Jesus själv som döpte, men lärsvagnar hansara. Ta föran av steg Judea och för att steg att till Galilea. Och han måtte ta färden till Samaria. Och så kom han till boj i Samaria som heter Sikar. Stått från Gärastitsen och Jakob gav Josef i sinnes ögonen. Och här var brunnen Jakobs. Jesus som var mor av färden satt nu här vid brunnen. Det var omsatta töjman. Och det här är något som han måtte färda. Og jeg setter at det her året måtte inn ta og i to opplever til at to må fære til en eller annen av vitsan eller her eller til flere, men som oftast det en person da. Så måste du fære. Men du varst ikke åren for at som møter der her som du kommer. Og så hände han här dagen. Och i veckorna som nu fer så säger snärven med om jag också om att det här vid i samverska kvinnorna. Och medan han så undertecknar det till första som kommer från här och från vers 5. Och han sätter han att det heter det Gärastitsen som Jakob gav Josef sine sønner. Og her var brunnen Jakobs. Jesus som var mor av ferien satt nu vid brunnen. Og til var satt av tøyman. Altså til har vært det høytaste delen. Ta kom kvinner som etter vattnet. Jesus sier vi henne kommer å drekke. Tøy læresvenner hans var ferdig av sted innom bøyen. Jeg kjøper med alt. Och så börjar hända ner samtalen med dessa kvinnorna. Och hon får bönlöst till kärsen att det heter ovanligt att som vi läser ta sig en samverska kvinna vid han. Vad så blir det till att du som är göte be med samverska kvinnor om läka att räcka. Då götar kommer inte samman vid samverjar. Så jag men kan fasta här och måna löve ta bryter vi reglarna eller vi har nog snacka så regler kan vi färra och inte färra. Och särskilt så uppvandrar till att inte här från Batnia för jag vill ha varit och så att som här är som en liten drankor eller en halvaxen onklinje och så framvägs. Så men kan ta jag uppleva det här så har vi här har vi sagt. Ska det färra här? Ja, så ska färra här. Och så har vi färre. Och så är vi nettopp ett här som händer dessa kvinnor. Och som Jesus så börjar som bådskap i. Han säger vi han i 20 verset, hej, du känt gav och gods. Och visste tog för han som säger vi till gemar att dräcka. Så är det be han och han är givet här. Livande var. Och det är början till det andra som så hände vi kvinnorna.
Akkurat, ja. Ja, jag har ju inte hört också syndrom att det är. Alltså det är en av de frasöknen i evangelien som kanske talar mest till mig. Det hever talar mest till mig. En av dem, det är inte bara häntarna. Men det är en standande att läsa om hur det här hjärta läger tja Jesus att ta fer ut till en enkeltan person som han vet törvar. Og tog må han fære, det er ikke ivast, han må fære i jøkken hadde veien, tog jeg, hvis han får oss om, så møtte han ikke seg kvinne. Og han vet at hun kommer der. Det er heller ikke ivast, og ta i han så setter seg her, ta viser han på en av veien at han fer, som ofta sier det, han fer nir og i egna hatta. Vi har sett seg, så er han faktisk lagre enn hånda. Og han var han som sett seg sjåva lågta. Tog han vil møte henne her som hon er. Beint her som hon er. Og når sammenhengen sier okkom til han, det nok de fleste som samt om til, og det etter min samføring til at hon kommer her, tog hon vil ikke være satt. Tog kommer hon til heitaste av den, altså her det her ting i løvene kjønne som gjør til at hon vil ikke møte falskje. Og tog det her øyelig avhåverst. Og maten som Jesus gjør, det er som er så av å ha verst i evangelien, at det er ikke henting som lykkest. Det er ikke en situasjon som vi takler, jeg går så gjør det senest, som Jesus klarer seg nakken og skulle lykke minnes, går så platt vi det gjør. Men at det ble nøyt hver affær. Tror at vi mennesker er så imisk, og vi er så imisk stø og i løyvene. Og tog i gangen det ikke vi har bare formularer som sier gjerst og hatt og gjerst og hitt og så videre. Det er ikke noe mye. Jesus sier meg helt tydelig at det er ikke noe mye. Og tog møter han menneskene akkurat her som det er. Og det er ikke han eisen vi har sagt. Och han vet hver vi skulle møte Taimon som han vil. Vi skulle hitta han. Og jeg har bedt til lesa, men tenkte meg til nu og tog in i ronden nekk, og det meste av min tog har vi vært Klaksvik. Og ta jeg husker om det han. Nei, gav Herren gav mer, og som jeg egentlig ikke vil gavtake. Jeg begynner vi, ja. At fære til å avvise personer. Og enda fære vi til å avvise personer som vi slett ikke kjente. Hvordan det mynta mot holia, eller hjertalega, og brøtte det til å være mer lukt til kærløyga som bor i hjertamunnen, vi høyler andan og det er jo kærløyga gods som bor i hjertan okkara. Vi høyler andan som giv nok nere, og mer og jeg hoksa om det, og jeg opplevde det oppkjøm og Løyve Klaksvik viner, som kom fra en helt øremiljø, ta det så med, så kom det bara till mig och ville snacka med mig och vita vad jag säger till dem. Och så lät jag mig till att vittna för dem och ta sig vid där. Och jag visste inte ta det som var nu. Och höjde från flera av hans imenskap som helt samman. Hvordan han øyne som søkte mig upp. Han får till hinnar och fortalte det som han nu har funnet. Så funnet tar det samman. Og så lykkes som mest om alt fra entreprenørene at sier at men kjærne var det øyn som formidlet i dag, med øymiddelen med og hinner. Og hatt det alltid er helt en standard. Og til det som kom framfyr med ta hessen her vinner som er, og det var nok, det var ikke her. Jeg kommer her, og beina vi vil snakke med, og ta seg om kvinnerna. Og så bestes det her firma som jeg gjerne vil at du leser, vujere fram, dette former seg til kvinnerne, at hun brottelig for med ut i midtelen så et egna bygdafall. Han spiller til, ja. Ja. Hva var det du leste til? Touch. Du leste til og vi touch, ja? Ja. Ja, jeg kan lese touch om at det. Ja, så ser man her til at Jesus spyr henne om nægget drekka. Og
Och han säger att här i nutjunda verset jag ber to med sammerska kvinnor om några dräcka till jöda kommission samver. Jesus svär han hej du känt gavgods och visste du kvar han är som säger vitte. Gev mer att dräcka så hej du be han och han hej givet här livande vatten. Kvinnan säger vi han herre du hev ju inte dre upp vatten vi och brunnen är djupor kvinnan hever du ta hit livande vatten. Man så var större än Jakob fär och som är giv och brunnen och själv drutch ur honom han och sinner hans och kreatur hans. Jesus svarar henne kvart han du dräcker av heso vatten skall tysta atter. Men han du dräcker av vatten och i gev i honom skall inte tysta och i allar äver. Nei vattnet og i gev i hon skal være ui og kjelte av vattnet som springer opp til evet liv. Kvinna sier vi han, herre gev mer hett av vatten, så er tyst ikke og kan slippe fra å komme her etter vattnet. Han sier vi han, fær av sted og råpa mantøyen og kom så her. Kvinna svarer, jeg har jo unga mann. Jesus sier vi han, vel måste sige, jeg har jo unga mann. Tog du har 5 menn og han og du hever nå er ikke med avtøyen. Her sier du satt. Ta sier kvinnan vi han, herre, jeg sutje at du erst profeter. Fedrar okkara, sier hon, hava tilby av Hesumfjallet, og tid sier at i Jerusalem er steg i her tilby eira vera. Jesus sier vi han at trygg med kvinna, han tog kjemer, ta etta kvarske skal være av Hesumfjallet eller i Jerusalem, til tilby av feiren. Tid tilby av til vi ikke kjenner, vi tilby av til vi kjenner, tog frelsan kjem fra jøtnom. Men han tog kjemer, og er nu, ta i hinne sånn og tilbyere skulle tilbya feiren og i anta og sannleika. Tog til slukar tilbyere feiren vil heva. God er ante, og de som tilbyr han må tilby ante og sannleika. Kvinnan sier vi han, jeg veit at Messias kjemer, han som kallas Kristus. Ta i han kjemer skal han kunngjøre okkur alt. Jesus sverar henne, ta er han som talar vitte. Og så ut og samma kom så lærersvenner han sa at her undrast og at han talar jo kvinne. Ta og sier ønsken, hva vil du henne, eller hva tåsa du vi henne? Taler kvinna vattenkrukket sina standa og får inn i bojen og sier vi falt her. Kom jo suttje mann som har sagt meg alt du har gjørst. Man han ikke vera Kristus. De får ta ut ur bojen og tog leiene ut til hans herre. Men hetta får fram bo lærersvenner han og sødde rabbi fatter eta. Han sverre til ham, jeg har mæta eta som tid ikke vidt om. Ta søtte lærersvenner hver vi anna, man nekar hava bor i honom mæt. Jesus sier vittar mæter moin er at gjøre vilja hansara som sendte meg og fullføre versk hansara. Sier tid ikke 4 måneder enn en hestekjemmer, men jeg sier til hon, litt opp eiotikkare og suttje marsjenar. Der er langt kvitar til å hesta. Tann i hestar for løn og sannar avvaks til av liv, så at her kunne gleda saman, beit han i soar, og tann i hestar til her året satt, ein soar og annar hestar. Jeg har sendt ikke ut av hestar til som tid ikke har arbeid. Har arbeid, og tid du kommer inn i arbeid herra. Nekver samverjar ur bøynon kommer til trygg av han, av tog som kvinnan sier ta i hon vittnaie. Han har sagt meg alt og jeg har gjørst. Ta en samverjar kom til hans rabot, han stegga tjasser. Han værta her 2 dager, og oppa til mange andre kommer til trygg av tog som han talar. Ta søttet hei vi kvinna. Nu trygg var vi ikke langt av tog som to har sagt, til nu har vi sjálv hørst, og nu vita vi at hesten er sanneliga frelsar i heimsens. Ja. Det er en forunderlig budskap. Ja. Han er så talande, her er så nekv ut i at man ser nesten nytt hver affär man leser dette. Men eisen det her samtalen som Jesus så her vi lærersveinene Aren, altså og jeg tog bilen og hver og kvinnerne fer inn i bojen og inntil folk ikke kommer ut da. Og hver han sier vitt her at tid sier at 4 måneder er til hester, ja. Men jeg sier til henne, marsjen er kvitter hester. Altså bare litt opp egen tikkere, altså hitje rundt om tikkene. Og til ikke ivast og han peker til det som han selv akkurat har gjort. Ja. At han er ferdig til en menneske som er nei. Ja, til øyn i midten som han skulle hitta. Og visste at han kom her til han er god, sånneren. Og han visste akkurat hvordan samtalen for at være ført. Og han visste øyst i Arin en stund som det for å få at jeg her i Samaria.
Och till så otroliga verkligt uppväckt att som du läs. Ja. Så kvar som det händer, ta för du samverkar ut till hans så och alltså att det är bara så hjärta nämande att läsa. Du först nästan inte tåsa bättre om det än vi är också om det med att läs hur allt fallar rättast det och rättar tog och till rätta ändamål då. Det är så öliga verk om det är verk. Det har beslut med så öliga ofta att ta jag lyssnar till hur Jesus fär och som för en samverska kvinna till att flytta sig från tog som bara det naturliga, det som sast och det som vi tar och törva. Han tar sig igen om livande vatten. Och det gänger en god löta kvar hon inte skiler. Så hon blir han geva sig av vatten som hon släpper fra att färre uta. Så får han ju isolera sig helt. Så släpper fullkomliga fra att möta människorna. Alltså så tjänar bara. Ja, nu känner vi helt något sånt alltså. Jag tror. Och så Jesus vill ha något sucha att han vill lite hörveren inte akkurat detta vattnet. Detta må ju till lika med. Men inni i okkon en tost etter. Og det driver mennesker. At han tosten driver okkon mennesker fullkomlig, ja. Og til så driver henne ut i dette her livet vi flere måneder. Men tosten akkurat den samme, ja. Og ta og så Jesus viser sine profetiske evner, kan man si her, ja. Ta skileren. Hatte vattnet, jeg mener vi. Og Eisnetegn sier, kom så til man som sagt med alt jeg har gjort, så har de vita at alle vet alt om meg. Ja. Men her en fremmant som vill nok anna. Ja. Men han brukar till att få fram hjälpaslags jo igen. Ja. Och så det borster, alltså. Det var inte då som de har. Nej. Alltså det dör vi kvinnorna som var till och blöna helt annat. Jag har alltid ligger efter i krocken som har standa här till Jesus, ja. Ja, akkurat, han lägger krocken standa. Ja. Han lät faktiskt det gamla livet lite efter till Jesus bara. Akkurat, och det är lantarmal i evangeliet. Att han bryter helt och fullt. Kommer in och bekva och det är så beundringsvärt att han är långt och talar om heliantan alltså. Som skulle komma och som är i verksamhet ända här då ta. Samtidigt som att han säger själv att anden är känd. Tog att är inte var en fullkommen. Alltså att allt är standard. Det är en öjlig bröjting, alltså sådär sig här kvinna. Man öjmyndar sig att hon kommer närmast smytjande ut. Men hon får rännande in att bojen. Och istället för affärer hemma isolerar sig till nu finns det här vattnet som ger oss släpper fra affär ut här som hon helt börjar via. Så är det som om att hon ropar att han kommer in i bojen alltså. Och alla jag mest till henne har hänt vissa kvinnor. Ja. Ja, hon var pura brott. Ja. Kom ju så man. Ja. Jag färdas tänk var Västland och norra och jag gav viner här som nu röst i altrande. Och jag minns det särskilt och i totojene tar var på det bästa och i östen ta så där öla näck om tar som var åren. Om de som tar på av evangeliet här alla ja. Och ta konvertingar mellan folk och när kom trycka Jesus och ta viska allt för mer som tar hade en långsel efter att ganska ta och ta hände attora. Men till öle månader och det här som Jesus gör här att han visste akkurat kvart för att hämta vi falsk någon in i vojnon. Ta hon kom och säger till oss som hon har upplevt vid hon. Man kan säga nästan han fann den rätta kranen till att skruva fra in i vojnon så det inte bara var hon som fick tostans löktarna. Nej. Och det är en så väldigt tröst och ja sån här att du vet att han sänder till en och annan
som kommer til trygg og livet til løyve, at det har avvirket og nær om kvarven og her som de kommer. Ja. Og det omvetlig jeg brukt av herren og i fargen og tøyen her. Tjøk noen ting som vi kanskje slett ikke vite om, altså. Så det gjør han ikke på seg selv. Akkurat, ja. Men det har hentet av vittnesmålen og i hjertan og sånt det. Betrykva ørene. At det her er betrykva, det brukte jeg nok snakket da jeg var på at betrykva seg til og en annan vær at vittne om Jesus for en øre. Så var ikke han at jeg er det til. Akkurat, ja. Men det er jo en så effekt av at henne at jeg måtte komme etter og spørre hvis det ikke skilte det på en av veien. Hva det er, ja. Ja, det er ja, det er fantastisk at han at det sier, det er ikke samverd på inn og komme til trygg for han, at du som kvinnan sier, tar jeg vittne, han har sagt meg alt jeg har gjort. Ja. At de suttja disse brøytingsene som hender i en og nå, de suttja kvinna færre ut etter vattnet som hun alltid gjør det, og andre vant det annet enn å suttja når kommer kropan til heimater, og nå kommer hun her, og hun kan krukke visser, og pura, så hun er helt oppi av køyra, altså. Ja, akkurat, ja. Av glede. Ja. Av biran og skulden og alt, skuldakjenslan er horven. Ja. Det er vittnar for her som mennesken her. Ja. Jeg har fortalt dette før om fedrene som er og foklafyr, ja. Og nu er vi sammen her i Saltafyr. Her var det flere av dem gift og bo her. Og så var det den øyne Margreta som bo her, tatt som vi er nå, og takk opp. Og hon kommer etter til Foklafyr og kommet til trygg og vittnar om Jesus. Ja. Og mamma, hon fikk navnet etter Lenkom og så inn. Altså, det var å si at det var mamma Margrethe, så det var mamma, altså. Hon er Elsa Johanna, vänta ner. Og hon blev så öliga klack av oss ner. Vi döttren vittnar till att Först blev han till han var vittlöjt, han. Och hon var öliga handlingskraftig, alltså hon hade öliga kraftiga meningar. Och hon för så vi här ser döttrarna ute. Halt utan näs. Till gång och här ute till Saltafjärd. Vi Margrethe, ja. Men det är Elsa Johanna. Och för båt härifrån ut av Näshammar här som kyrkan, gamla kyrkan center och prästakaren. Och för så nian till prästakaren att jag får henne att vänta vi. Alltså, från att höj som det vilsten oja. Och hade ner Margreta. Och hon vittnar så för präst. Om det som hon har funnit. Och eftersom jag har skilt så säger präster att gåa jenta till att funnit han rätta. Alltså den rätta personerna. Och amma var öjliga som ett läntan här. Amma mamma och länka mamma var öjliga. Hon var nära ilsen, kanske aldrig ilsen som är värd. Han tog värd. Och hon skulle slå av präst. Ja. Och det var att det var som fått tvivlelse någon. Ja, hvis hon har funnit det rätta, säger hon, så har vi inte funnit det. Hvis jag hade det rätta, så har vi inte funnit det rätta. Och så ända jag det. Och att det båten och inte salta för det. Så gången till Foklafjärd. Och man har lärt sina här. Och ta sext, det som jag har hört, att hon, att det är helt, det är egen vene, tror jag. Att det här, att kommissalar nej, ja. alltså en vid det gamla. Ja, vid det gamla, ja. Så kom någon sån, hon man där var så. Men nog så gav hon narren, tror jag, hentan dagen tar ju hon får ut av det alla så här som då. Kanstel
ett torv, ja. Vi leipi av vätje, og vi svart og kjalle og alt det her som det gamla høtt. Og ta var bare en træbrygg i rom, tjekkvara. Da var ikke der bryggvar som nu, ja. Og kom til nekva nåren så igjen. En her oppe og en her nere, ja. Og hon er ved ut, og hon kommer gengande, og tar hitje etter henne. Og fyller av henne, og knappt han nå kastar hon leipen av seg, og hon kommer rennande til husen. Og Kjalle flakrar at han har henne, så renner hon. Og tenker så klara tekene, at nå er hon kinje fra viten, da. Og da først hon sier hon kommer inn, fann han av brunnet, sier han. Altså, da møtte vi Jesus. Fann han av brunnet. Så det her hendte henne självar. Og ta gjør det en veldig avbrøyting inn i Heime, og alle mine jøkene. Alt de syskene, de var nek syskene, og nåtte nek bøtten, altså. De kom til trygg. Så hade mynt alltså hade samerska kvinna kommer rennande in i byen. Ja, det är det som jag kommer tänka om igen till läs. Hur nek vad det lojtjes tog. Och att det handlar på att och så framvägs, ja. Så att de omtrene det så mycket det som det var förr. Helt avgjort alltså. Och att det är alltid hotigt som jag också om alltså. För mamma fortalte mig det själv om hur så mamma så som hon äter efter. Ja. Och till den samma släkten som hon hade en ampage havn som bodde tatt vid Daumus. Och där var några systrar. En var bokhandel och Loffa. Och Imus navn och en av dem kom upp i 102 år levde lunche. Ja, Taimo. Ja. Så att det här är inte näka något alltså. Det är inte näka en spännande kriminalsov eller. Hade nek bättre än några kriminalsov. Ja, men det kött att det var. Ja, det är Löjve. Det är Löjve, ja. Och jag säger bara för mig, jag vill säga att det inte är Löjve, så är det inte Löjve. Och det är inte det här från att Paulus säger att om Kristus inte var där alltså, och prisen. Jag så har mer grund att jag sände i åkna till nökron öron människa. Ja. Det avgör allt i liv i åkna. Ja. Och det är så löjt i Rambrau i 8 och så inte präckve fyra tog jag till sagt. Så är det att han ser med anten som är präckve på att Jesus har varit här. Tog att här säger han i Rambrau 8. Och med att höjningar mycket präck. Tar han börjar Rambrau i 8 att Paulus tjänar Jesus Krist kallar till apostel kåsen av kungar evangelium Guds som han framanundan i höjliga skrifterna i lova vid profetens ögon om son hansara som efter hållt under fötter av Davids. Och så kommer det till och som efter antan höjla löjkans vi kraft präckvavor våra soner Guds vid upprörsfrön och dig Jesus Kristus Herre åkara. Och vi har någon här vid Fingenai och apostelämbete att viska troar lutne mittlen ödlhöjtninga följtsene navn i hansara till höjor. Mittlen torre ösne tid vi inne kalla och i Kristi Jesu. Det är en mätaliga vökor och stävfästning. Ja, en fantastisk lysning av att god och människa och i en person. Ja. Tui att onkel vill spela alltså ta han nu är 100% god och 100% människa. Är alltså 200%, ja. Men nej, det är inte det. Det är bara akkurat som jag och öron att vi är i fejrat och i morat,
og i mor at var det etter holden, etter likand, du fysiska, naturliga, det var mor atna. Men etter anda heila leikans, så han i feir atna, sånne gods. Så sanne god og satt menneske. Og det kommer knappt en tankene av meg til. Det er så øyne jeg fremme nå for tøyene, og det er veldig jøkken alle tutsjer og langt til eisene. At mennesker så utrolig ahoa om det finnes liv utanfyr, altså atmosfæren her i jøkken, som om jeg ser fremmede vesenene og så uføyer og alt det her. Og ahu fyr om det liva. Her, det som vi leser her leser vi virkelig om at et nytt liv, en nytt livskraft kommet inn i heimen, og ikke bare så at det øyla forvensel, øyla interessant og spennende, og hva det hender, og jeg visste alt det der også annet og alt det der, men et liv som kommer inn i okken, og faktisk et nytt slag, et nytt menneskeslag som Guds slag i verlegene. Han har løsningen av Jesus her, hun sier også eisende til at han hin frumborne, hin fyrstefødde, og at vi som trygg og kommet til trygg, at vi hans slekt nå. Og det jo fantastisk. Og det dette livet som Jesus tås av vi kvinner her i Samaria om. Ja, klart. Og vi har et veldig tomrum i okken, og den hette her livet. Kjemmer han. Og jeg sier åren, jeg kanskje ikke for å si fra det som er nå, allikevel alt mer sier fra. Det så avmetelig han for i forrige som kjenner Kasper Christensen, danska, jeg var kjønleger og alt mulig, altså, og kanskje mest kjent her i forrige for serien av Clone, som er øyla kjent, og nekver halde han øyla stortlig, ikke akkurat her sjølver, men vi ble øyla ser av at jeg så les for en tøy siden, noen annen siden nå, at Kasper Christensen, at han var kommet til trygg. Og jeg tok meg så, det var fantastisk, og han var blitt døpter, og alt det her, og så har vi ikke ordentlig fyllt vi og har hørt denne greien, men så leser jeg denne greien om at han var så kjent av at han var snakk og kjeilig og negativ i for en øren kjent danskere som vi kjenner nekk til her, som har vært X-Factor-domare, nemlig Remi. Og han var så kjent av at det her, og han ville så ha det oppklare. Og jeg sendte så at det her vi til Ankara Gåan vi inn, og det var så Tom Jakobsen, som pastoren til her City Church, og han sendte meg så et sere avhåverst YouTube-klipp som eiter Min trås reise. Hver og Kasper Christensen sjølver vittnar om Løyvetjassar, at hvordan det gamle vær, og hvordan det blir brøtt. Og det en fantastisk frasøkt. Og jeg sendte han og vi til flere som jeg har kjent, som vi kjenner og så hvert, og anker heis og sett av årene. Men han forteller her at han født og oppvaksen i en heime som ikke hever kristendom å gjøre. Ikke vi kyrkjene gjør i hele tiden. Og forteller hvordan han lever til så kallet jeg fullkomna frelsa livet. Han sier ikke hemninger, ikke bremser, ikke nægge som forer hon og gjør livet akkurat til livet som han vil. Og han gjør det fullt ut. Fullt ut, altså på alle måter, ja. Som han forteller ugisne i vittnesbordene, nesten. Men, og nekk vi stoffen, og så har noen, og han kjemper nei. Han kjemper nei av seg selv. Og kjenner bare til øyla tomrum innan huset. Og kjemper at merkelige veier. Jeg vet ikke detaljer vi tog. Men han kjemper en terapeut som sier vi han, da jeg oppdager støvende tjånen, at fri sted for det selv og be Jesus hjelpe der. Og han gjør det. Minst for det så får han ut i en skov, og her sier han bare, Jesus hjelpe meg. Og han ganger her, og det ganger 20 minutter.
så kommer en kraft i vran, en ujan, hver allt homrum blir fyllt, all skulden er vekk. Og han møter en kærleika som han ikke hever vita av hver til. Og herfra lever han så et nytt liv. Og som er skilje, jeg fyller kanskje ikke noe av vi, men som er skilje en av teimene som ikke skammas. Han sier ui som vittnesbord at ta jeg vær så ikke skammas vi neka og i munn og liv åren. For skal jeg så skammas vi Jesus, og at han tåsar helt opp om et her. Det var jeg vet ikke hva jeg skal si, men det var så helt annan standard at høyre fortelja om et her. Her kommer andre personer og jeg som jeg kjenner, men mest nok jeg kjente det. Sammenhengen er at det er en rastøvna for samkomne leiere, frikirke nett, kalles det i Danmark, og tar intervjuer så. Og det er nok i FaceTime. Jeg vet ikke om det tog at trafikken gjør det at jeg ikke nå er frem til togene. Det kunne se sånn ut, men vittnesbord er akkurat lukket sterk og kraftig for den skilt. Så det er kraften i evangeliet. Det kan ikke være enklere. Jesus hjelp meg. Og så husker jeg om versene i Rombraun og i 12. kapitlet. Han er nå ryker til alle de som kaller av navn hans. Og ikke som kaller av navn hans skal være skammere. Det sier han selv. Ja. Altså, så Jesus er nærværende her av hjørnet i det vi hele andan. Ja. Altså, da jeg leser etter det første kapitlet i Rombraun 8, og kom ned her som tog oss til å lese, og han kommer inn etter hvordan Paulus som skriver i brøttere, og jeg er nå, og jeg er ikke brakt det, altså. Så er det her i møtt honom, her av vennen til Damaskus. Ja. Og så sier han, og her fra vers 9, i Rombraun 8, altså, det er godt som i anda må noen tjene og i evangelien om sånn hansara. Vittne mot hvordan jeg utan noe av menneskene, og alltid bønner må noen bygge om at mer til endan øynafyr skal etnast etter vilja Guds å komme til tikkere. Og så sier han det her, tog meg lunches, jeg så ikke at tikkene, for at jeg kan lete at de kan få parst og jonkrar i antalligere nøye gav, så de kan styrkjast. Jeg mener vi ikke at tikkene kan være lukka av sammen vi tikkene, vi fellagstrikkvåkere, tikkere møyne. Og så snakker han om hvordan ofte han er i atlas her, å komme til vers 16, skammes ikke vi evangeliet, det er jo kraftgods kvarjon tøy til frelse som trøyr, bæg jøda først, og grikka, altså det er fytteren så fullt og holdt at alt er brøyt og i hans her løyve, alt er brøyt og i kvinnen er løyve her i Samaria, og alt er brøyt til ødlun som har kommet, så er det som lenge om han kom til Jesus, og som Margrethe her, som bor her, kom til Jesus. Alt er brøyt. Ja. Margrethe var jo omma til fruen i husen her som vi der. Ja. Hon var omma, ja. Til henne, og hon var omsyster til mannen kjenne. Ja. Paulina. Så var vi salt av Jøsten. Ja, sart. Og akkurat som vi er samverskvinner, at hun blir brukt til å nå sitt bygdafalk her, eller bojarfalk her, så hever Margrethe så sannelig vært brukt til at boa veier, bæg opp etter, og sikkert ikke nyr etter eisen, ja. Først mamma sønne, og så etter kommer han til seg selv.
Jag finns jag sannmessa Ja, siktning. det ser minst det att det Ja. är så. Ja. Hvis man tar det in och i här. Och i ända ner. Att här tilltag eller vad vi kallar det. Ja. Ja, Anja sitter här som en barstre av. Ja. Oj, ja. Av som grein. Ja. Så det fyllt ju minst någon alltså. Ja, vi så jag ölla klart alltså åter. Ja, det är klart. Ja, och att det här så nekva söver om här i förjon. Ja. En personer. Ja, en person. Jens han har fortalt om pappa son nästan. Ja. Så han en person för av möte. Jag vet inte om barnamöte eller ungdomsmöte. Nej, barnamöte helt ändå. Ja. Och bröt alla familjerna. Ja. Och det flera andra dömer nästan. Jo, det är en standard det att Men det som så ligger ojes ner på det att är liv. ja, det är det. Och det är ju bara liv som djever liv. Och tog hävd alltså av medalja stora tydning. För jag ser det så läs som det är sagt här i till Sättna Korint kapitel 3 Ja. om bokstäverna att han dräper men anden är livande och djever liv. Ger livande. Han ger livande, ja. Ja. Han ger livande, ja. Han ger livande, ja. Det är så akkurat det och ja, för god är vid öll eins. Om vi lært i teologi, eller fullkomliga, som Kasper som jeg nevnte om, er fullkomliga fremmande i fyrdøy, så er han den samme, og han er den eneste som kan sløtja hendan her tostan. Ja. Og ikke bare sløtja han tostan, men gjør også disse iveflåene, en kjelde av vattnet som springer opp til evet liv. Det är en underfull lösning. Nu nämnde jag sådana grint bra och jag har dvalt ut i nekva så jag kände jag sitter och lyser det men känner det alltså och kan ändå täcka det. Och jag såg ju film här jag ser unga kvinna som kom åter till sitt barnhem och vittnar om Jesus som den första. Och där får runt till öll. Ja. Och så ständer det här att Herren är anden och i 3 kapitlet i 17 Korinthbrevet, vers 16 och 18. Och här som anti-herren ser det frals. Men att vi som vi omkom för anlit någon är speklat ord herren så vi vera ombröt sammanbind från dörr till dörr som från herren och ger anden. Och så också jag om att det här som kommer i 4 kapitlet. Att vi tar visa tjänast. Att det tar miskunn vi tar finne, som missar vi inte mot. Och i minnes dag, och vi hade här första fer, kom till mig. Jag måste bara spela, det en tjänast att avspekla dåligt tøyna? Akkurat, ja. Akkurat, ja. Ja. Och jag fick Sverige. Det var akkurat som det säger ammenen ju i mer. Till tjänastan. Och hentan tjänastan. Hon hever just det leisan från de skamle i lögnegöten och då färstes fram i Svitse. Och i helter han färs till Orgos och ärliga nöj. Vi har läggat sannlökan öppna fram. Talar till samvetskog för människa. För jag som gods och bia till tak och möte. Alltså, det är sagt ett flertal. Ja. Om allt det som. Och så kommer han långt nyer och han brukar ett uttryck att tog missar vi inte möte, ja. Helt inte stäv blir gammel. Tog att om så heter det utvarsgång till grundar så ändå nog just av invars människor därför det. Och det är väldigt ärin av mot lika. Och hese tjänast. Och kött vajtet här. Och att lika man kan bara brukas dessa tjänsterna att förlagan är färra till allt annat alltså. Samtidigt, så. Men så också om det som kommer fram i 5:e kapitlet. Här är ett annat år. Oj tog tillstånd vid det nu till dömen säger han och i 5:e kapitlet vers 8.
Hvis du bara läser ner till vers 8 eller också har det. Bara nu jag följer att rötten är det inte så. Ja, jag ska läsa det, ja. Ja. Och han säger här att vi vet ju att om jörska hus likams okkara være bråte nyer, hava vid byggning fra gode hus, og ikke gjørst vi hånden evet og i himmelen. Altså, det er altså om likam, ja. Eisne med vi byggva her, så får vi jo, til okkar langest etter å være iverkladd vi himmelska hus i okkara. Så satt vi ta som uikladd ikke skulle finnes nætjen. Ja, vi som ui her som kjaldi soffa og tingt, tog vi vilja ikke være urlaten, men iverkladd, fyrir at hitt deilige kan være oppslukt av løyvnum. Han og hever gjørst okkom for just fyrir heson god. Han som eisne gav okkom andan til pant. Tog vi alltid horest og vita, at så langt som vi i heima og i likamnon vi borste fra herranon. Tog vi liva og i trygg, ikkje skoa. Ja, vi jo horest og hadde helst vilja fære borster ur likamnon og være heima til herran og la meg lykka teka den nukkjena verset vi eisne. Tog seta vi eisne okkar og ja vera som hånd og lykar, annakvarst vi nu heima etla borster. Fra at ikke missa møte og til å være horest. Det er det som jeg husker om. Akkurat. At det uttrykket. Ja. Altså, dette brev vi helt særskilt. Og i møyne løyve for at klarletja hvordan evangeliet virkar, ta vi virsken. Han tar bare virkar, han sier i Filippran 2:13, at god han som virkar og i tykkom, bæge av vilja og av virka. Etter gav av vilja sånn. Ja. Altså, det en utrolig kraft som fjær hit, at det likame, til at være akkurat som det skal være og i hese tjenest. Og i for menneskene, alt sammen, altså, lukka mye. Og til hever, altså, bare man leser det og tilegner seg det, så har vi haft det for at si av meg selv at det heter to. Det heter to, mittlen av tline som det samme. Akkurat, ja. Det heter to. Ja. Og bare til at tryggva, at ta seg syndrom av tryggva, så vil jeg til å være til tryggva og kærløyke, største kærløyke, men her sier han om trynna at en rettvis må en skal livet av trygg og 1600 tog, så salmen ikke takka til han. God til å bære til må en takka og i trygg. Og han, og alle efterhansere, og alt som vi var ikke må en løyve. Trygg vi tog, så tilleggen det Marta. Eller han tilleggen Marta og i trønne. Jeg kan ikke tilleggen mer enn jeg selv. Tog at han bor jo i mer. Og så åttet jeg at da han sier i 4 Korinthbrev 6 at han at vi er kommet til trygg. Så sier han, jeg vet at det ikke at det tempelhøylig antans som godt bor i. Altså at det her har øyne vært øyelig størst og i munn og løyve så støyne. At være tempelhøylig antans som godt bor i. Ja. Det det som gjør et tempel, eller en bygning til et tempel, det goddommer som bor ut i. Det goddommer ut i, ja. Og så kan det tempelet, som akkurat lika med det kan færast og ta fær, men så allika vel, så færa vi borster ur lika om noen, og så færa vi tøymansjaran. Ja. Og her var lyftet om den nødja bygningen som vi flyttet inn i, som iverklærer okkona. Hus som ikke gjørs vi hånden. Ja. Hvordan det ser det ut? Det var det. Men Kai platt jeg sier til han, og jeg vil gjerne entertaka til han. Så han sier det første fer, han ferer snakk, jeg ferer snakk sammen vi hånden til. Flere år at han leist oppe fra å være skipare, ja.
Han spurte mig till om han kunde släppa flera svimma runt samkomna. För jag lära folk att känna. Och det var ordentligt alltså. En omätlig hålltakande för han. Du sa av honom hur väl han dömte det. Så läs kom jag känna Kai. Ja, netto, ja. Och han säger till att Jesus dög. Och han röstes upp att som Kristus. Alltså han dög. Han dög i halten honom. Men han var gjort livande andan honom. Det var allt klart i himlen, säger han. Det var gjort. Det han säger det var fullt gjort. Så här var inte efter att göra. Akkurat. Ja. Och så säger han om te ösene som är man kan ha läst i sista tøyene. Och det är Johannes fyrstan här. Han talar om affära borstor. Att göra någon stad och röjar. Och jag läser det ösene. Det hade jag helt så stolt. Det klarar jag. Han säger i första vers i hjärsta tickare öttest ikke. Till tryggva, god tryggva med vi. Och så säger han, och i huset färgers munns och nekver bostad. Han säger inte att det är för att göra det. Och så säger han, vart inte så har jag sagt det om det, att du är färre bort och att göra det stadröj. Kvar får han bort? Var bort från gode. För att göra hessa bostad och röja. Säger Kai allt. Ja. Och ta er färren bostor, och här vid Jörstungsstadröjar kom jag attor till tickara, och tätje tickon till mojn, så öjsten skulle vara här som jag är det. Och här som är färre vita till väg. Och vid är det långt, så säger han jag vet, han så säger till er 3 verser, ja. Och ta er färren bostor, och här vid Jörstungsstadröjar kom jag attor och tätje tickon till mojn, så öjsten till skulle vara som är det. Och så gärna tälöterna. Det har vi alltid varit här som han är. Ja. Alltså det är inte näka som bara verer ta ögonen för att han är liv och agera här till röja. Det är just till röja. Och han säger eisen här i andra verset samma kapitel att jag ska inte låta en färg läsa efter. Jag kommer till tickare. Akkurat. Och hvis du läser här och i brevbrevet 11 och det är en vers här om fädrarna. Han hever ju just taimons teater röjar. Och hade det mått. Nu tror jag att det är efter en bättre ständer här till himmelskon. Ja. Och hade det kunnat färg atter här. Ja, jag hade bara inte. Ja, läs. Alltså, och hade det meint vi landet som det var kommit ur, hej och båret ham till affär i atter här. Men nu tror jag att det är efter en bättre till himmelskon. Tøy skammas god ikke vitte jeg kallas godtarra, han hever jo just heim og sted til reier. Ja. Ja, han hever. Ja. Altså, her er vi til menneskelige som vi får inn oi. Jeg sier ikke helt om det, at jeg tror det var fakta. Når jeg var og Arne fikk egen oppvisning her. Og det var særlig jeg noen Kai, jeg fikk egen oppvisning her. Så helt av er en kvult. Akkurat. Ja. Ja. En väldigt kvult alltså. Det är så. Och jag minns gott här i Atne Jakobsen som var dirigenter av Testa Kauren. Vi satt nettopp sammen nu till sista bönamöte, mannakvalitet, ja. Pratade sammen. Konan Sara och Kerstan och kona Kerstan. Teiberger Sysken, han och Kerstan Simonsen. Hon och Kerstan Simonsen kom. Kerstan och Elisabeth. Ja, och Tjatna. ja, Elisabeth, ja. Så säger vi Elisabeth, det sista för är och vi jag täckom. Det var Arne 18 för sist för att sjuka sig. Då säger vi 18 att du är så horester. Så säger man kvärt ger till horestan. Och så säger 18 det är verset som Jesus säger, ja, fri lät jag till konnetter. Och så säger han, fri moin djev jag täckom. Och så säger han, nu är det här som tusperst om.
Ikke som heimren djevor djevi tikkum. Ikke som heimren djevor djevi tikkum. Hjärsta tycker att inte miss inte mot. Akkurat. Ja. Alltså han lastar fra toj. Ja. Toj som människalia alltså oj toj vet. Ja, alltså hvis du tänker det bra fyra och läser till versen jag tror att här som man talar om att det att vi tar inte hövspress som inte kan ha samtjänst och vi våglagen åkara, ha? Ja. Det är omöjliga verkost det här som vi sitter och pratar om och glädjas i. Det är detta som vi öja och i Kristus. Vi tar, han sitter först, vi tar inte hövspress som inte kan ha samtjänst och vi våglagen åkara. Och vad han sitter inte och vad han inte sitter på en frambäraren, vi tar hövspress som hävor. Ja, det då inte att säga, men det skapar några ömmar. Vi tar inte hövspress som inte kan ha. Man kan väl tro han pekar att till hinner hövspressarna som Ja. Som hade väglägga. Ja, nettopp. Han talar om hövspressa tjänsterna. Ja. Ja. Jag läser det. Ja. Jag kan läsa här vi nu har stora hövspress som färden i jöken himlarna Jesus son Guds så lät de halta fast vid jottingarna. Tog vi hava ikke hövspress som ikke kan hava samtjenslu vid veikleggen okkara, men ein som frestar i ötlun av samma hatt som vi tog utan synd, lät okkon tog vi dirve stuja fram for ha sett nøynar, så vi kunne få miskon og finna nøye til hjelp av rettare tog. Att det är det som anden ger. Ja. Att det är inte förstands kristendomar som man, jag har ju omkring säga. Men det är troar allt. Och det säger smärst. Vännarinnar trycka grund, säger han sanchen. Ja. Troar allt, säger smärst, vännarinnar trycka grund. Alltså det är något så tryggt. Helt annan standard, ja. Och vi tar sig inte om det att vi följer att det är så öde väl, men vi trycker då. Och det ger ett bättre urslut än att följa. Ja, jag måste säga att det så jag när det blev livande firma kom en känsla in i mig som inte bara är en stämning, men en känsla av närvaro och fri och glädje som ångan tog färden framåt. Det var så. Det kan jag också säga nu. Ja. Och det är det som är inte för alla människor. Jag är alltid nu om skälta i bredd, ja. Nej, det är bara inte bara alla människor som äger hattar här. Alltså närvarorna av honom inne i oss. Det som jag har upplevt i mån och lika om det sista 20 åren. En sån spekelig avtaka av det som lika med att vara göra. Det är otroligt som det virka. Hanta vägen som vi nu nämnde. Att mesta till att han häver omsorgen för oss. Och han kan häva han att tog han först av i ötlån. Alltså han har som vid. Bara att uttrycka här. Han först av i ötlån samma som vi tar åt hans in. Hur säger han det? Han tog frostingarna. Att se. Och vi får inte frostingarna. Hvis vi draknar vi honom som han vill ha. Allt är understandande. Ja. Vi tar inte hövspress, vi kan ha samt känslor i väglägen okkara. Det är så kraftigt år. Ja, han sätter han uppe med i ötlån hinnom. Ja. Som var där fyrbes. Ja. Ja, så vet jag inte vad vi kommer ut tog in som det är. Jo, vi är faktiskt för jag vet inte om du har något lägga. Nej, jag har inte något lägga. Nej, men så kanske du blir en bönsam vi också. Ja, tack för det så låt. Tack för det. Ett år. Tack för det här stävfästning till givet och vi höll antal.
Takk for Herre, som Daniel nevnte om Maria og Josef, som etter halten om Herre. Maria var råkna som hans mamma, men Josef, og Herre, hva ikke underfullt, at Maria ikke fikk badne Jesus ved Josef, men hun fikk det ved hele andan. Og himmelske feir, hvordan det gikk fyrir seg til talar urslit om. Du sporte til noe samtidig, kan nekra av tikkum, vise av nekra sinja mer. Du visste akkurat hva du var kommet, og hva du var kommet til. Og du visste òsne av verset at her for etnast, kjalt og jøgn og deians myskor, og etskjeldna fra gode feiren, som du røpte til, god moin, kvoi du færen fram her. Og vi tæva, røyntis av løtena, jeg svære her som kvoi, vi tog nekna året. Det var ikke tog til å si, kvoi du færen fram her, du tog ikke visste, du visste til at det var fyrir meg, vært fyrir meg, at Jesus gikk inn, tunga ved. Å Herre, du var underfotler, atler som du Røysa var det fyrir at vi kunne sitte her, og njauta samfellet vi til, og lota det vi alt deg som sånn og høyra, og vilja være vi, og i hesson underfotla verset, at sprøya det ut til alle mennesker, og i Jesu navn, amen. Amen. Så var hesen parten av Hjertamal kom at enda, og vi færre at takka fyrir okkom fyrir hesfer, og vi Anja Hansen som teker opp og redigerer, Ronny Pettersson som redigerer Ljøve, Paul Fære og jeg selv, Daniel Adol Jakobsen. Tusen takk for hesfer. Og jeg får legge at hesfer, at pastor Hjertamal som har vært kan du finne av YouTube, hvis du leiter under Iktus Sjønvarsp. Og la meg eisne legge at om du har ahoa og jeg sutja hente her pasten vi Kasper Kristensen, så finnes den eisne i YouTube og kallast Min Tros Reise, altså Min Troarfer. En annen fer, tusen takk for hesfer.